heter Kristoffer Janvald, samtal med samhället. Jag hörde aldrig att du svarade, det blev bara tyst. Men du, jag sökte det därför att jag pratade med Sandviken här tidigare om bostadsköer och så om man skulle flytta till Sandviken. Och jag förstod att Sandviken gick ut för något år sedan och sa att ekonomin gick på högvarv då tack vare migrationen och tillströmning av nya människor till kommunen. Är det så fortfarande? För det var väldigt långa bostadsköer, förstod jag. Ja, alltså bostadsbolaget har ju, jag precis suttit och tittat på ett klipp som jag fick skicka till mig från mina kollegor på bostadsbolaget som heter Sandvikenhus. Där då vdn igår i lokalnyheterna tv fick svarade i en intervju att han har fått uppdrag att bygga lägenheter då här i Sandviken. Det har ju knappt varit något byggande. Så det här är det du säger, alltså lite positiva vibbarna som har varit kring Sandviken de sista åren. De fortsätter väl att blåsa, och det behövs då som sagt eftersom de har så väldigt hög, vad det nu heter, alltså graden av de uthyrda lägenheter i kommunala bostadsbolaget är ju som är 100% man kan komma, men det går väl inte av 100% för folk flyttar in och ut. Så de ska bygga, för de har fått uppdrag av ägarna då, vilket är som är Sandvikens kommun då, att bygga 40 lägenheter per år de närmaste åren, och därför funderar på att sälja en del av sitt bestånd för att finansiera det här. Det var väl det som var nyheten. Så att bygga, för det var ett par års väntetid i kommunala bostadskön, förstod jag. Så kan det nog, för det är väldigt, det är ett väldigt tryck. Sen är det väl så som, alltså det svänger ju där med migrationen och annat, och den delen av ekonomin gör ju att en del mindre och medelstora kommuner som oss som tog emot relativt mycket människor fick väldigt, väldigt stora ekonomiska bidrag för det här. Nu har ju inte Sverige i helhet, tar ju inte alls emot samma mängd människor, och således kommer inte vi få Sandviken kommer inte heller få den tillströmningen framöver. Så att den delen av, ska vi säga, kommunala ekonomin, det kommer inte bli samma tillskott i ekonomin därifrån, men det kommer ju, det är sant för hela det är samma för andra kommuner också, men nej, för jag tänkte att det kom ju rätt stora statliga bidrag då i början, men de där börjar väl sina nu, så att de börjar sina. Ja, det håller på att bli en kommunal angelägenhet, och då gäller det att få människor i arbete, men där kanske Sandviken har lyckats bättre än många andra kommuner. Det är någonting som den detaljnivån på kunskap är nog liksom arbetslivsnämnden eller arbetsförmedlingen som har den informationen hur duktiga vi är. För jag tänkte om det kommer ju bli en kommunal angelägenhet om människor inte har fått jobb, så att säga, fortfarande bo kvar i Sandviken då. Oerhört. Jag var på en dragning, jag var på en konferens i onsdags här med SKL då, som är ju Sveriges kommuner och landsting, som har helikopterperspektivet. Just det. Och det är ju så som det har pratats om i medier, riksmedier länge nu, att vi har ju liksom en tudelad arbetsmarknad i Sverige. Det är ett faktum att är man svensk med utbildning så finns det i princip ingen arbetslöshet, och hur duktiga är kan vi vara eller bli på att få in då senare tillkomna svenskar och få jobb. Och där har jag heller inte liksom någon information. Sandviken jämfört med andra städer, återigen, kanske arbetslivsnämnden eller arbetsförmedlingen då lokalt kan se om vi är bättre eller sämre, det törs jag inte säga, men det som man ser då på statistik framöver
Sverige fortsätter ju faktiskt ändå att växa i antalet människor, och vi kommer ju få 40-listerna som successivt börjar gå i pension, och vi med flyktingströmmarna andra vi har haft sista åren, de är ju lite duktigare på att bli fler också, så vi, och de är ju, det var många yngre som kom hit, så vi kommer få en väldigt ojämn befolkningsstruktur om några år, där vi då idag, alltså vi kommer få väldigt större del av befolkningen som är ung och gammal, och en mindre andel då som är mitten av livet och producerar. Och det här är, nu pratar jag generellt för Sverige. Mm. Och det gör ju att vi kommer i princip, det kommer inte vara möjligt att ha den här utanförskapet på arbetsmarknaden. Den, jag får intrycket att den typen av människor kommer, de kommer ju behövas i arbetslivet. Ja, nej, men såklart, människor måste ju arbeta. Det är ju så, det går ju inte att allt färre jobbar relativt sett och allt fler inte jobbar. Det funkar inte, så kan man ju inte bygga ett samhälle. Nej. Så är det ju, och det är ett stort problem, och det ser du ju på vården också till exempel. Och där hade man väl tänkt att många nyanlända skulle då jobba inom vården, men då måste man ju kunna svenska också, och det är inte alldeles lätt alla gånger det här. Nej. Utan det var, nej, jag tänkte mer, förlåt, vad sa du? Nej, så att tyvärr har jag det generella svar på dina frågor, alltså detaljerna kring Sandviken. Jag sitter ju då centralt här, ekonomichefen ut och springer, så därför fick vi inte tag på han, men jag sitter mer som koncern, vad ska jag säga, finansekonom, där jag har hand om lån och liksom pengar och sånt där för kommunen, och detaljkunskaper just Sandviken jämfört med andra kommuner, där tror jag att jag brister lite. Är du ute för att liksom, är det en artikel du vill skriva? Ja, eller jag håller på att samla in material här och jag ringer och pratar med människor och så, för jag tycker det är intressant, och sen ser man ju mycket om man läser i tidningar och så, då brukar jag ringa upp istället och fråga hur det är, för att skapa mig en egen bild helt enkelt. För att den kunskap du söker, och för att komma ett eller två snäpp mer detalj än vad du får av mig, då är det nog liksom arbetsliv eller komma ut på respektive då förvaltning där. Ja, nej, det var mera Sandviken. Det var ju så här, det var någon, det var väl inte du kanske, som gick ut för något år sedan här och sa att Sandviken går som på räls, och det ser väldigt bra ut där. Tänkte jag, det är väldigt många andra kommuner som inte går som på räls, är väldigt bekymrade idag. Jag tänkte jag måste ringa Sandviken och höra om det fortfarande ser så bra ut, för att det hade ju varit en solskenshistoria i så fall. Jag tror att alltså Sandviken, det är positivt kring Sandviken. Det har varit positivt kring Sandviken, och jag tror att det fortsatt är, känns positivt, för vi hoppas att vi fortsätter att växa som stad, som kommun, och det har vi ju inte gjort som sagt säkert sedan 70-talet. Men den tillväxten som man pratade om och hoppades på då för ett par år sedan kanske, när det här uttalandet kom, den tillväxten har man kanske fått skruva ner då, tack vare att flyktingströmmarna blev strypta på ett annat sätt än vad man förutsåg. Men jag känner att vi liksom i budget och siffror och sånt där som vi räknar på, så hoppas vi väl och tror att vi ändå är fortsatt en kommun som kan växa. Där är vi, men inte så jätteexplosivt som det var då kanske. Men en sak är att växa, en annan sak är ju att ha produktiva människor i kommunen. Ja. Om man bara har människor som går på bidrag, så att säga. Nu säger jag inte att det är så i Sandviken, det tror jag inte då. Men om det är så, det handlar ju inte om befolkningen i sig, det handlar ju om vilka som producerar egentligen.
Precis som du var inne på också där med ja. Att man kan inte bara ha många gamla och många unga. Man måste ha människor som jobbar också emellan. Nej, det, du har helt rätt. Och vi har ju där, de detaljerna känner jag faktiskt att jag nog inte riktigt är man att, att uttala mig om vi sticker ut på varken positivt eller negativt på något nej, sätt. Det kan jag inte riktigt. Nej, men förlåt. Nej, men vi har ju en väldigt dominant arbetsgivare som påverkar också till stor del lite vad vi, vad ska jag säga, den psykologiska välmåendet i kommunen. Går det bra för det så kallade bruket? Ja, just det. Så är det positiva vibbar kring det. Och är det, för de är ju jättestora arbetsgivare här på porten. Och det företaget går ju som mycket industribolag för tillfället, för svenska exportbolag, mår ju bra i den här globala konjunkturen som vi ändå har, som är förträfflig och ovanligt stark om man ser till hela världen. Och det kanske är så då att tack vare Sandvik, så alltså bruket då, om du säger, så ser det bättre ut i Sandviken än i många andra liknande kommuner där bruken kanske inte är igång längre. Du tar längre bort i Bergslagen och nere i Småland och sådär. Så kan det nog vara att det finns orter som inte har som har tappat sina industrier på under åren. Men det, generellt pratar man om Sverige, så är det ju alltså det som har varit ett litet problem med Sandviken tidigare, och kanske därför de uttalade sig för 2 år sedan och var så positiva, för att vi historiskt sett har före det varit lite den här globaliseringen och den här industrin som har varit på den här orten då 150 år. Det som har hänt är ju, för att de har lyckats överleva, så har de också behövt effektivisera. Så att just det. Säger man den här orten för 10-15 år sedan, 20 år sedan, då kunde ju nästan alla som inte orkade eller hade lust eller kapacitet att läsa vidare, de gick ju bara ner på bruket, förstår du? Och så fick liksom, där fanns det plats för alla, för om vi nu pratar 70- eller 80-tal. Mm. Så är det ju inte längre då, för där är det ju, de har ju, för att överleva globaliseringen, så är det ju svårare att få in en fot där. De har inte så många. Du behöver nästan skapliga utbildningar till och med för att stå bredvid de här svarvarna. Just det. Och det gör att, tittar vi då tillbaka här i Sandviken, så har vi haft en högre arbetslöshet än många andra. För att vi historiskt är en stad där, som sagt, folk har trott att nej, men jag behöver inte vara så ambitiös, jag får alltid gå ner på bruket. Men det var stopp på det då, så att säga. Och det har vi varit drabbade de senaste 20 åren. Nu är det plötsligt så kanske vi skruvar om lite grann hur samhället fungerar. Och man har satsat på skolan och folk har förstått att du måste, för att få jobb på bruket, så måste du faktiskt ha en skaplig utbildning. Annars kommer du inte in där längre. Det här blir en liten bisak som kanske inte har med din artikel att göra. Men, men nu just sen ett par år tillbaka, så går de har nog inte anställt på väldigt länge. Men nu kanske det har lossnat lite där, i och med att det går så pass bra för Sandvik-koncernen som det går för många andra. Ja, precis. Hela världen växer och gruvindustrin har vänt och där. Men nej, jag tror att det där uttalandet som fanns för ett par år sedan, att jag tror att vi har fått skruva ner lite optimismen. fast vi känner ingen. Det är väl inte liksom, vi är inte på den optimismnivån som den uttalade sig om man säger så då. Men det är fortfarande, känns ganska bra kring hur vi får ihop ekonomin och hur vi jobbar här i Sandviken. Mm.
Ja, nej, men det var intressant att höra, för att det skiljer sig ju då lite grann ifrån många andra kommuner som jag pratar med. Men du ska tacka för att du tog din tid i alla fall. Ja, ingen orsak. Ja, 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 det var jättebra. Hoppas du får nytta av det. Om det absolut. Jag vet inte riktigt vad det är. Ja, absolut. Ja, ja, men jättebra. Ja, tack så bra. Tack. Hej, hej. Hej då.